Vi har nördat in lite på en tant som heter Johanna Rådberg. Som kom från Hugbo utanför Sandviken och bodde på bruket sen in i Sandviken. Och hon hade liksom i sitt hem sen hon var liten träffat massor med spelmän och folk som kunde visor och sådär. Det kom hårkullor från Dalarna och Erik Skoglund kom på besök och alla möjliga. Hon hade liksom bara sugit åt sig alla de här visorna och låtarna. Och även i hennes vuxna liv så var det ofta besök i hemmet med folk som höll på med musik. Och hon hade ett väldigt bra minne och förde över de här visorna på sin son Joel Rådberg som blev en fantastisk spelman också i de egna låtar. Och han har liksom tecknat ner de här visorna som hon hade sjungit för honom. Och en massa låtar som hon trallade. Och det har vi... Ja, vi har fokuserat lite på det. Det är jättekul. Men det roliga är också, de här visorna som sagt då, finns då i den här Joel Rådberg-boken. Och ofta så är det så att det tas för givet att man kan de här sångtexterna. Så antagligen så var det väldigt kända sångtexter, vissa av dem. Så att hon har bara skrivit ut, eller han då, Joel har bara skrivit ut början så där. Och sen resten kan det ju, men det är den här melodin i alla fall. Så, men tyvärr så kan inte vi alla de här verserna, så vi får sjunga det vi har än så länge. Och är det så att det sitter någon i publiken som har någonting att berätta eller någon sång som ni kanske känner till eller så där, så är ju vi väldigt glada för att få veta mer. Så. Men vi tar och börjar genast nu här och sjunger en lite obehaglig och otäck visa om ett troll. Faktiskt. Ja. Trollvisa. Från Höbo. Det var en tid i morgonstund jag mina lamm utförde. Jag satte mig där jag var van, där bäst jag lärkan hörde. Då kom till mig en gammal man beprydd med silver ut i håren. Han såg mig ganska ljudligan och hälsade god morgon. Jag svorde sen, du flicka skön, kom följ med mig ett litet stycke. Jag skall dig giva riklig lön, du skall få skåda mycket. Mannen var som gav mig sommar.